Hej, välkommen till en video. Och idag ska jag spela Sims 4. Och i Sims 4 ska jag bygga mitt drömhus. Så, då har jag gjort mig själv alltså. Och jag ska... då ska jag ju göra mitt drömhus. Så jag sparar det. Så då har jag där huset. Och då ska jag återbygga det. Okej, så vi har alltså så här stor yta att bygga på. Men... det är svårt eftersom det är mitt drömhus. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det då. Men om man har så här typ. Då går det kanske ut lite. Så kanske lite till så där. Så då har jag gjort grunden här lite. Och då tänker jag att vi kan ju gå upp. Jag tänker att jag ska ha liksom ett till. Och sen var en till så här. Och då har jag byggt här upp också. Tror jag. Ja, det har jag. Så då kan jag börja göra kanske rummen där nere. Okej, det här är väl svårt. Här kommer ju liksom ingången vara. Och här är en utgång typ. För här kommer en pool vara. Här kanske det kan vara två trappor. Eller så kan det vara här. Nej, de kan vara sådär, typ. Okej, vi börjar med två trappor. Det är där. Vilken trappa ska vara? Hej då, vi ses i nästa video.